Verksamheten här nere från Vinnarcirkeln, så får du bara bryta emellan, Patrik, om det är något som ska sägas. Vi ska dela ut pris för månadens hästägare mars månad då. Och då är det Jonas Å som står här från Stall Exclusive. Det är alltså Donato Might som får priset. När du ser den här bilden, vad är det för känslor då? Jo, det är ju jättekul, och vi hade ju ett väldigt bra mars. Vi hade väl tre hästar då som tog första pris, och såklart det värmer lite extra med han som är min första häst som jag någon gång har ägt och första hästen jag har kört liksom, så att det var väldigt speciellt var det. Ja, precis, det att du har haft honom så länge också, är det som gör att det blir lite extra känslosamt att även ta sin första kuskseger? Ja, och så var det han som fick mig in i travet överhuvudtaget liksom. Det blir något alldeles speciellt, och framförallt jag trodde ju aldrig att jag skulle få vinna någon gång med han, och i december där så sa jag till Evin Elvenäs att nu blir pension på han, så startar vi på Momarken. Och det var en helt ny häst när jag satt i sista loppet där, så Evin ringde efter loppet och sa att glömde, sa han, den där pensionerar du inte än. Och som sagt, när han börjar plocka fram skallen igen, det är ju lite på de här gamla att det är ju 90% psyk och 10% träning som gäller, och det är väldigt tydligt på de äldre. Ja. Och hur mår Donato Might idag? Fantastiskt, han laddar emot speedrace på Gävle nu 6 maj hoppas vi på, så att han är på hugget. Ja. Kör ni Gävle först och Solvalla sen då, eller? Ja, det vet jag inte. Vi satsar på en sak i taget om man säger. Men jävlar, har vi tänkt att gå ut med både han och Island Life då liksom. Så att, nej, nu blir han mest ompysslad av teamet hemma som gör ett fantastiskt jobb med hästarna. Och så får vi se vilket humör han är på den dagen. Stort grattis till er allihopa. Månadens hästägare i mars alltså. Stall Exclusive tillsammans med Donato Might. Över till dig, Patrik. Och bilen rullar.